Mathisen tar tillbaka bollen, spelar Olsson. Fredrik Olsson! Prövar Lukas Jonsson, hörna Halmstad. Bra anfall av Halmstad, en bra kontringssituation. Sirius trycker upp sina ytterbackar högt och det skapar utrymme bakom eller utanför ytterbackar. Och få fart med Fredrik Olsson så kommer man kunna skapa fler chanser här utanför Sirius mittbackar.